Elle va se gotta, elle, et maté et arred, elle va se gochuffer, maté et bi, c'est vux. Som ni ser här, jag ska läsa uppgiften. Jasmine köpte fyra godispåsar till sina ba tre barn. Varje påse innehåller 18 godisbitar. Hur många bitar får varje barn som de delar lika? Om de delar lika, förlåt. Så ser ni fyra alternativ här. A berättar till dig att det finns fyra godispåsar och det finns tre barn. Och sen dividerar med 18. Det var lite konstigt. B berättar till oss att det finns fyra godispåsar men innehåller 18 bitar. Och sen, hon har tre barn, så dividerar de med tre. Det blir lika. Det är den här redan. Du behöver inte ens tänka på C och D, men jag ska berätta C och D. Fyra godispåsar, 18 varje påse och sen, ja, köpte tre stycken, så ja, det måste vara 12 påsar istället. Här är det, ja, 18 stycken bitar, 18 bitar, köpte tre stycken sådana. Och sen är det med fyra, det är helt omöjligt att tänka på då, vad man tänker på det här. Men det här är B. Alternativ B är det bästa. Alternativ. Eller det rätta. Och för att räkna den så antingen ni multiplicerar 4 och 18. 36, 72, dividerar med 3. Så 72. Dividerar med 3 är 24. Ni behöver inte använda min räknare med den. Därför att ni kan också dividera 18 med 3. Det kan man göra också. Men jag ska inte tänka på. Men det bästa är att ni ska multiplicera först 4 och 18. Och sedan dividerar ni med 3. Ja, jag gäspade. Förlåt. Ja.